Välkomna hem till mig. Jag heter Anna och det här är min lilla plats på Youtube. Made by Bos gård. Jag bor på en gård strax söder om Örebro som vi har kallat för Bos gård. Nu var det ett tag sedan som ni hörde av mig. Och det har varit en väldigt intensiv vår. På flera sätt kan man säga. Både mycket på jobbet. Väldigt intensiv vår. Och det har tagit väldigt mycket kraft och energi åt mig. Idag är min första semesterdag. Jag klev ur sängen tidigt. Och det regnar som spön i backen. Så att, ja, det är lite mysigt att sitta. Dock är ljuset ganska tråkigt. Det borde kunna vara väldigt fint ljus nu på sommaren. Men det blir ganska mörkt i och med att det regnar. Sen har det också varit intensivt i odlingarna. Jag försöker ju att bli självförsörjande på grönsaker. Och det kräver sin tid, kan man säga. Vi är långt ifrån där än. Men vi gör försök till att komma dit. Så det har jag väl kämpat med också då när jag har haft ledig tid här hemma. Så kanske inte jättemycket sticktid har det varit. Men jag stickar lite varje dag. Det är liksom min avkoppling. Så att jag har stickat varje dag, det har jag gjort. Men det har liksom inte blivit så mycket. Så. Ja, så det var lite kort introduktion. Jag hoppas att det har varit bra med er och att ni har haft en fin vår. Den har ju varit helt fantastisk. Jag tycker den har varit helt underbar. Först var den ganska sval och lite långsam. Som passar mig utmärkt. Och sen blev det ju väldigt varmt. Och just den biten kanske jag hade kunnat vara utan. Men solen och det fina vädret, det har jag älskat varje dag faktiskt. Idag när jag klev upp så regnade det ju som sagt väldigt, väldigt mycket. Jag tänkte jag skulle lägga ut en liten filmsnutt. Så ni får se. Vi har nog ett sommarprojekt att rensa stuprören här. Så om det är det ni hör så vet ni. Dessutom så är det så att jag klev upp som sagt jättetidigt i morse för att spela in. Jag har nämligen hela huset fullt av barn, hundar och en man. Och jag som sagt tycker inte så där jättekul om att spela in när de lyssnar eller är runt omkring mig. Så därför så gick jag upp jättetidigt och spela in. För jag har verkligen längtat efter att få göra det och få säga hej till er. Jag har följt er andra jätteväl. Ni har varit en fin kompis när jag har suttit och stickat på kvällarna här. Så att det här det är mysigt. Ja, det var lite om det. Var hittar man mig då? Man hittar mig här på Youtube som då Made by Bos gård. Sen finns jag på Instagram som Bos gård eller Bos gard. Inte jätteaktiv där heller som sagt. Lite på stories har jag varit och visat lite grann från odlingarna. Sen ökade takten på jobbet och då gick det bara inte ihop. Men som sagt, min första semesterdag. Så att nu ska jag njuta. Ja, det var lite vad man hittar mig. Vad har jag då på mig? Jag har ett färdigt projekt och sen har jag ett gammalt projekt. En gammal favorit faktiskt som jag har använt väldigt mycket. Koftan är ju Valkyria Cardigan av Anna Sjösvärd. Stickat av en tråd. Nutiden omge och
en tråd Filcolana Tilia i färgen 145. Den här är min favorit av flera olika anledningar. Dels är modellen underbar. Den är lite kortare klänningsmodell. Och sen är den, vilket jag inte trodde jag skulle gilla, lite ballongarm. Jag har inte gjort lika mycket ballong som det här mönstret. För att jag inte är så stor fan av just ballong. Men det här var alldeles perfekt lagom. Dessutom så är det ju min favoritfärg i alla kategorier. Det är den här lite marinblå. Det är min go-to-färg, så kan man säga. Under här så har jag en Pinafore Dress, heter det. Det är en klänning som det inte finns något mönster till. Utan man syr ganska enkelt. Så egentligen ursprungsidén är att man... Jag kan ta av mig den, det börjar bli varmt. Att man syr... Man klipper ut liksom lite fyrkantiga delar. Det är svårt att förklara. Jag kommer att skriva här nere vem det är som har ursprungsidén, var den kommer ifrån. Och där finns också väldigt fina förklaringar till hur de gör. Min inspiration kommer från Anna Sjösvärd som jag träffade på Världstickardagen här den 10 juni. Hon hade gjort en jättefin sån här klänning. En i svart och sen hade hon broderat här frampå. Det jag har gjort är att jag har tagit ett livstycke som jag tyckte var fint. Och min inspiration kommer faktiskt ifrån Anna Bauers bok Koftor och klänning. Kofta och klänning. Hon hade gjort en sån här, en baby penguin dress, och jag gillade väldigt mycket det här fyrkantiga här. Så utifrån den så har jag då tagit den här, vilket jag lite nybörjar är att den buktar upp här, men ja, det är så när man... Jag har inte sytt särskilt länge, så därför så får man det, sådana saker får man liksom bara ta. Eller jag gör det i alla fall. Jag har inte sytt kläder särskilt länge. Jag har sytt mycket i mina dagar, men just kläder har jag faktiskt inte sytt så mycket. Så jag är inte så bra på det. Men det här är en väldigt fiffig modell. Jag ska försöka ställa mig upp, för jag har en hund här i vägen. Men det är liksom en klänning som inte sitter ihop, utan den är i delar så här. Och sen knyter man den sig om sig så här. Ett långt snöre. Så själva livet tog jag då den här baby penguin dress som utgångspunkt. Och sen lägger man till som trianglar här i sidan. Och sen är det egentligen bara ett kjolstycke. Det är liksom egentligen bara fyrkant. Alltså bara avskuret tyget. Rakt av, och sen har jag gjort små veck som jag, och sen sytt på själva, själva livet. I ett gråblått bomullstyg med ränder, jättefint och härligt och somrigt. Så den har precis sytt färdigt här. Det var det första jag gjorde när jag la ner datorn på jobbet, så var det första jag satte mig och började göra. Det har dessutom varit lite regnigt här, så det har passat alldeles utmärkt att få sitta in och sy lite grann. Ja, så det var det första färdiga projektet. I övrigt är det inte så jättemånga färdiga projekt faktiskt. Och det har varit lite stressande för mig, för jag tycker ju om att, jag tycker ju om att bli klar med saker och ting. Men det har liksom inte varit så. Jag har blivit färdig inom situationstecken, för att det som också har tagit lite sticklusten ur mig är att jag har stickat två projekt som har blivit för små.
det är nog så att jag är van vid nutiden. Och nutiden är väldigt förlåtande, och det är till och med så att jag har i alla projekt som jag har stickat med nutiden så har jag kunnat gå ner lite grann i storlek på grund av att den är, när man blockar så dels så töjer ut sig väldigt mycket enklare tycker jag än många andra garner som jag upplevt nu då. Och forma till sig, så jag tycker bäst om att sticka i en storlek mindre när jag stickar i nutiden, för jag vet att blockningen kommer att göra att den får rätt storlek. Sen är det väl så att jag på grund av mycket stress på jobbet så kanske inte riktigt är mitt vanliga jag. Och då blir det ju extra tydligt när jag då stickar lite för smått. Och också lite garnförlust har det varit. För som sagt, jag är van vid nutiden och jag är inte van vid andra garner, och då blir det som det blir. Men det första projektet som blev klart i en citationstecken, det var ju då min Sommar Ella. Fantastiskt mönster. Jag älskar att sticka det här oket. Jag kommer att sticka en till för att jag tyckte den här var så fin. Men den är för liten. Dessutom så tog garnet slut. Så det blev en magtröja. Men okej, okay. Så kan det vara. Jag får köpa mer garn. Det här är ju Drops Bell, så att det ska nog gå att få tag i. Och färgen heter 26. Jag har pratat om den här ganska mycket. Jag ber om ursäkt för ljuset här nu, för nu blir det lite så här. I och med att jag måste ha lamporna igång så blir det lite gulaktigt ljus. Ja, så att jag har egentligen bara tagit ur stickan och stoppat i en annan tråd där nere. Men allting annat är klart, förutom att jag har inte sytt in de här. Den här tror jag ändå att jag skulle kunna ha, om jag bara får den lite längre här nere, så skulle jag nog kunna använda den här. Den är faktiskt väldigt fin, även fast den blir liksom lite tajtare upp till, så blir den faktiskt väldigt fin. Men den här skulle jag vilja sticka en till, och jag skulle faktiskt kunna tänka mig sticka i något tunnare garn, även fast det här är rätt garn tjocklek för själva tröjan, mest för att jag gillar nog materialet mer när det blir lite mer lite tunnare så att jag är ledsen för att jag inte kan använda den, men jag är också glad att jag stickat den, för det var väldigt roligt att sticka. Så den här kommer jag faktiskt behålla. Nästa projekt är för fint garn för att behålla i den här formen. Så den här kommer jag faktiskt att repa. Trots att jag har stickat hela tröjan. Men det här är en Anati av Sara Stark. Ja, det sa jag inte. Sommar Ella är ju Lena Holm och Samsö. Den har jag ju pratat om så mycket innan. Lena Holm och Samsö. Ja. En Anati. Jag älskar sadelaxen. Jag tycker den här är jättefin i modellen. Och jag förstår att färgerna här blev helt fel. Den är inte så här. Den är så här redan. Ungefär i kameran. Får hålla mig lite från lamporna. Jag älskar själva sadelaxen. Jag tycker att den är en fantastiskt fin konstruktion. Jag älskar garnet. Det är merinolin. Merlin. Från Fru Fjällman. Jag kommer inte ihåg om färgen heter Blue Steel, tror jag. Men jag kan skriva det här ner om jag säger fel. Men även denna blev för kort magtröja och för tajt faktiskt. Blev den. Dessutom så har jag använt varenda gång snutt. Jag har en pytte liten boll kvar. Så att det här garnet är för fint för att bara ligga här och inte användas, så att den här kommer jag att repa och använda garnet till något annat. Helt enkelt. Så det var de färdiga projekt som jag har, och den enda som jag känner att jag vill använda den här. Det blev två
alltså två stycken för små tröjor, det, jag tappade lusten fullständigt. Vilket gjorde att jag nästan omgående la upp en tröja i nutiden. Och det är absolut ingen sommartröja. Men ja, så kan det vara. De har varit roliga att sticka, men ja. Så det var mina färdiga projekt. Jag har inga anteckningar idag, för att jag var så sugen på att spela in, så att det var liksom bara, jag tittar i mina gamla och så försöker jag att komma ihåg så mycket som möjligt. Och är det så att jag inte har koll på namn och så får jag skriva det här nere. Det brukar jag göra. Ja. Jag hade också föreställt mig då att jag skulle sticka ett par sockar i månaden. Det här är inte gjort. Det här är majsockan. Den är klar. Jag imponeras av alla som stickar så vansinnigt mycket sockar. Jag följer några stickna. Jag menar både... jag tänker på Storhärvan. Hon stickar ju sockor i par 10 minuter. Bara rassla till. Vem är det mer som stickar med mycket sockor? Fröken Skog tycker jag, hon stickar massvis med sockor. Ja, jag vet inte. Det här är min majsocka i alla fall. Det här är en kurasock. Kurasocks. Samma garnkombination som min Valkyria. Och jag har kommit till 1,5 socka. Och det var min majsocka. Alltså har jag juni kvar. Och nu då juli. Å andra sidan så är det ju nu sommar, semester. Det är lite lättare att ha med sig sockerprojekt. Så förhoppningsvis så kommer det här att bli ett par sockor även för juni och juli. Är tanken. Vi får väl se. Ja. Så det var mitt sockerprojekt då. Jag tänker så här att man kan se en tydlig tråd på vilken stickdesigner som jag just nu tycker bäst om att sticka från. Och det handlar nog mycket om det här stilrena, enkla och att det är liksom plagg som jag vill ha och bära. Så jag tänker vi samlar ihop det och så tar vi det som jag faktiskt la upp senast. Och det var i lite av en ledsamhet att jag inte kunde ha Anna Ti. Så då rotade jag lite grann och hittade faktiskt ett tynn linne som jag hade köpt för länge sedan. Och här borta är färgen lite bättre. Den är oskblå kan man säga. Färgkod 6061 är den. Ja, här borta är det lite mer rätt färg kanske. Och den här är helt fel i tjocklek för mönstret. Men å andra sidan så tänker jag att jag vill ha en tunn sån här t-shirtströja att bara dra över när det är lite som man ser. Den är ju nästan genomsläpplig så här. Så jag tänkte att det gör ingenting, att den liksom inte är helt rätt för mönstret. Jag gick upp en storlek. Jag valde tunna garn men jag kör samma stickstorlek som i mönstret. Jag tycker att det här blir superhärligt. Den kommer att bli tunn, lite fladdrig. Att kunna dra över när man är och badar, över på bikinin. Ja, så här. Och så då bara dra på sig en kjol eller ett par shorts. Så den här tror jag kan bli riktigt bra faktiskt. Dessutom väldigt härligt att sticka med tynn linne tyckte jag. Det här köpte jag för att jag skulle göra en cumulus, men det blev aldrig en cumulus. Så, det blev en annan istället. Hoppas jag.
Här har jag också för lite garn då, men det tänkte jag att jag skulle komplettera. Yes. Så denna har jag nog stickat på mest efter att jag blev färdig med min andra, eller min första Anna. Så är det nog denna här som jag har stickat på. Faktiskt. Det var den. Ja. Då kan man undra vilken designer det är. Jag tror att ni vet redan förstås. Det var nämligen så här att jag vi börjar med den här tror jag. Jag har för första gången lagt in ett projekt i Ravelry. Oj, förlåt, överstövergång. Och jag ska nog försöka göra det nu här när jag har lite semester och ledig, så ska jag försöka lägga in mina projekt. Jag tänkte att jag ska lägga in för 2023 och sen att jag fortsätter framåt. Det var väldigt roligt. Men mitt första projekt som jag la in var faktiskt en teststickning. För Anna Sjösvärd, hon annonserade om att hon ville ha teststickare till sin Mara sweater. Och jag hade ju sett henne sticka den redan innan. Så att jag skrev till henne att jag gärna ville sticka den. För att jag tycker att det är ett så fantastiskt ok. Det här tycker jag var underbart. Jag har lite för liten sticka i den här. Knulla sig lite här. Och det som jag också tycker är väldigt härligt är ju när jag stickat i nutiden. Det gör att det blir liksom inte så definierat heller. Det blir lite, det flyter lite mer in i vartannat. Jag ser när det kanske är lite bättre. Alltså jag älskar bara det här oket. Jag tycker det är helt fantastiskt vackert. Så att jag, när jag hade som mest på jobbet och odlingarna, så hoppade jag även på en teststickning. Men det här var bara en njutstickning, det var bara ett var till. Jag kunde inte riktigt sluta med den faktiskt. Superroligt. Men däremot så har jag bara stickat så mycket som det krävdes för teststickningen. Sen la jag undan den här för då blev det 30 grader varmt och det blev lite för mycket på jobbet. Men joket är klart och en ärmen är klar med alla stickmarkörerna. Det här är mitt sätt att komma ihåg, för mitt huvud kommer aldrig ihåg annars. Så jag sätter en stickmarkör för varje ökning och sen när jag stickar andra ärmen, då tar jag liksom härifrån och sätter på den. Så då vet jag liksom att när alla stickmarkörerna är slut här, så är den här ärmen slut, färdig. Så att så här långt har jag kommit på den. Nu gör ju inte garnet sig rättvisa här i bild, så är det helt fel färg. Och jag ska försöka hålla den lite så här i utanför lamporna. Det här är en lite rödbrun färg. Möjligtvis att det är lite garn. Jag ber om ursäkt, det här ljuset är ju verkligen supertrist, måste jag säga. Jag ser ju knappt själv vad det är för färg. Ja, lite röd-brunaktig färg är det. Det är ju nytiden då, från här när ej. Den är... den heter Seid, om jag inte minns fel. Annars så skriver jag den här. Seid, och jag köpte den i släppet i februari släppet 2022 var denna. Sen håller jag den tillsammans med Solvända som släpptes här i mars tror jag. Och Solvända är också, har liksom lite brunare ton och sen är den liksom har lite gulare stänk och så i sig. Det ökar verkligen regnet här. Jag tänkte jag skulle lägga en bild på vår väg, för där ser man verkligen hur mycket det är liksom, det bara rinner längs vägen. Ja, så lite gulare stänk i den här är det också tror jag. Ja, en jättefin färg. Så de två har jag i oket i en tråd.
Men sen så var faktiskt, jag trodde att den här sejd skulle vara lite tjockare i tråden och att jag skulle kunna köra en tråd, men jag tyckte nog ändå att det blev bäst med två. Så jag har faktiskt, här har jag en tråd av varje, men här kör jag två trådar sejd. Jag tyckte det blev bäst. Det är också det luriga kanske med nutiden, är att man kan inte alltid bestämma. Alltså, de olika färgerna är olika tjocka. Den här som jag har stickat sockorna i, omge, det var en typiskt väldigt tjock tråd. Man ser nästan det här. Dessutom så var den väldigt mer hållbar. Vilket inte alltid är fallet. De kan se tjocka ut, trådarna. Men, jag ska se om jag får upp den här då. Men som den här ser också ganska tjock ut, så mycket, mycket material i, men den här gick av så mycket, mycket, mycket lättare, vilket gör alltså att det är olika svårt att sticka med en tråd. Så jag trodde att den här skulle vara väldigt bra, men jag fick kämpa ganska hårt i själva oket här att använda bara en tråd. Då var denna bättre, solvända. Den höll mycket mer. Och jag tror att det handlar lite grann om vilket innehåll de har i dem. Vilket fiber helt enkelt som de har i själva blandningen. Men det är bara vad jag tror. Sen tjockleken på själva tråden. Det tror jag också handlar lite grann om de kan ha rätt fuktighet när de gör garnorna. För det vet jag också att de pratar mycket om, att de kämpar ganska väl med det här med fuktigheten, att det ska vara hög eller rätt fukthalt i själva rummet när de skapar garnet. Ja, och den här är jättefin, den här ska sticka färdigt. Den får jag sticka när det är lite kalla dagar. Men en riktig njutstickning. Så håll utkik efter när detta mönstret kommer, för det här var fantastiskt roligt sticka. Faktiskt väldigt, väldigt fint. Så det har hon gjort bra, Anna. Så Mara sweater då, av Anna Sjösvärd. Sen så... Nu kommer det ner någon. Ja, nu får vi rejsa på, för att där kom mannen ner. Och jag har lite svårt för att prata när jag vet att han är nere. Men i alla fall. Nu blir det liksom... jag har ju redan stickat. Förlåt. Jag har ju redan stickat en rota sen tidigare. I färgen Cayenne, som är lite... bränd orange terrakotta... det är också en av mina favorittröjor faktiskt. Så att jag var bara så sugen på en till. Så här är min andra rota. Cardigan. I färgen 4078. Lite en beige-aktig färg från Rama Finull. Eller det är Rama Finull. Den här som är färgad på lite grå. Tror jag. Den är lite melerad så här. Jag älskar det här mönstret. Jag skulle kunna ha hur många sådana här som helst. För det är så enkelt, fint, stilrent. Och passar utmärkt att bara dra över en klänning. Så det här är en riktig... Ja. Det här är min favorit, mitt favoritmönster just nu. Jag gillar dessutom den här raglan som är en liten. Som sticker upp lite så här. Jag tycker den är jättefin. Alldeles lagom mycket. Så den här håller jag på med. Den här jag hoppas på att jag skulle vara färdig med nu under våren. Så jag skulle få ha den på sommaren, på sommarkvällar. Men som sagt, den har inte fått, den har inte fått mest kärlek. Så. Men en rota.
Sen släppte ju Anna en tjockare variant av Rota som heter Rotad Cardigan. Min Rotad Cardigan. Fast i nutiden. Det var lite sådär när jag satt och höll på med de här tröjorna så bara nej, jag står inte ut. Jag behöver sticka någonting i nutiden. Så då bara grabbade jag tag i ett nutiden här och satte igång. Jag tror jag pratade om den här förra gången också. Att jag ville sticka den i den här gröna. Grön är ju inte min färg, men den här har lite blått i sig känns det som. Den har lite nära, ja, den lirar lite med blått. Så att jag tycker nog ändå att den funkar ganska bra. Den här heter Skogsrå. Nej. Den här heter... Jo, Skogsrå heter den. Den är grön. Den är inte så där. Den är lite mer så här. Men det är väldigt svårt att se. Men den är liksom lite, ja, ganska mörk. I samma, den är från samma kollektion som Seid, den här röda, den här. Från februari kollektionen 2022. Det är samma konstruktion som i Rota, men då för tjockare garn helt enkelt. Så den här stickar i två trådar. Jättehärligt. Nu känner jag att jag rusar på, men jag tycker ju som inte om när han är vaken. Ja, det var det jag håller på med. Och sen håller jag på med det där. Jag försöker sy lite nya klänningar. Jag ska sy en ny hinterland dress i den här röda som ligger där. Som är samma tyg som den här, fast lite rödare. Och sen har jag köpt ett blått tyg också som jag också vill sy i och så har lite annat. Så jag tänkte faktiskt att jag skulle sy lite nu här i sommar så att jag bygger på min garderob lite. Ja. Vad ska jag ta först? Jo, jag börjar med det här faktiskt. För det är nämligen så att i början av juni, 10 juni, så var det ju världstickardagen eller Public Knitting Day World. Jag vet inte vad den heter. Men i alla fall, jag visste inte att den fanns. Det var av en ren slump som jag såg att Marie Powerwool hade skrivit att hon... skulle sitta i stadsträdgården här i Örebro och sticka den här dagen. Och då kände jag att det vill jag ju gärna hänga med på. Så jag åkte dit och träffade bland annat Anna Sjösvärd och Marie. Och jag träffade... jag träffade ju Anneli. Så både Maria och Anneli från Hemstickat podcast var där ju. Och Anna. Och sen så jag träffade massa andra väldigt trevliga stickare. Jättekul. Bland annat en som heter Karin. Och som faktiskt har får från samma ställe som vi ska köpa våra får. Och lika många. Så det var väldigt roligt att få träffa dig Karin. Om du ser det här. Men i alla fall. Där på slutet så var det egentligen bara Anna, Marie och jag kvar. Och då började Marie prata om Tord Flis. Något som jag heller aldrig visste och aldrig hört talas om vad det är. Men det är i alla fall att man ska... om jag nu säger rätt här då. Så tror jag att det var någonting med att man skulle spinna alla dagar som de cyklar i Tour de France då. Alla etappdagar. Och hon skulle göra en jättefin fade och så här. Hon hade ett projekt på gång. Och jag kände så här att ja, jag vill nu kanske inte hänga på själva grejen i sig. Så. Men vad var det 1-23 juli så skulle jag hålla på. Och då tänkte jag att ja, men om jag själv för mig själv då, jag har semester och jag är ledig. Kunde spinna 15 minuter varje dag så kommer jag ju spinna upp lite. Och jag tycker det är väldigt roligt. Det som är roligt är när jag sätter, eller ställer mig är det ju många gånger, och börjar spinna så
så blir det mer än 15 minuter. För att det är så roligt. Men jag har börjat i alla fall. Så dag 1 och 2 är gjorda. Och nu har jag precis fått ihop den här helt där. En ska härva upp en två trådar av det här fibret som heter att omgiva, tror jag det. Så jag har lagt ihop här lite grann. Jag har förberett en liten skål. Så jag har mitt fiber som jag håller på att spinna på just nu. Och min slända. Och jag tänker så här att det kanske också ger då att jag blir liksom lite mer, för till snitsen lite mer och spinner lite jämnare. För att jag har gått helt bananas på det här med att köpa fiber, så jag måste ju spinna. Jag kan ju inte bara ha dem. Att omgiva har visat tidigare har jag köpt från Hönor och Eir, deras fiber. Här i maj så hade de ytterligare fiber. Som de kallade för att karda, och sen var det siffror 1-9. Och jag har då, nu kommer vi på lite inköp. Jag har då köpt 3 stycken i det omgången. Det här var nummer 5. Lite grön, grå. Ja, är den. Jättehärligt. Det är som en kudde. Ja. Det här var nummer 5. Sen har vi nummer 7. Lite mera peach, aprikos, lite varmare, lite gul. Lite, ja, väldigt, väldigt härligt. Så där är det lite mer rätt. Jag vill ju visa här, men det är ju helt fel färg. Så den är köpt. Det är 200 gram av alla då. Och det här är nummer 1. Och den här är lite mer brunaktig. Brun, beige, grå. Ja. Ja, superhärligt. Så de har jag köpt. Så nu gäller det ju att jag... För jag har ju 2 då att omgiva och en till har jag från Hönor och Eir sen tidigare. Så det, bara där är det ju jättemycket. Ja, så kan det vara ibland. Ibland går man lite bananas. Det är väldigt roligt att spinna. Och jag skulle gärna vilja ha en sån här, en annan spinrock. Sån här, det är många som har, jag tror både Anna och Sara från Mrs. Wallgren har jättefina såna här Ashford av något slag. Ja, en sån skulle jag ju vilja ha, men jag har inte råd att köpa det just nu. Eller så skulle jag vilja ha en e-spin, och det vet jag också flera stycken som har. Fast jag är nog lite mer för de här där jag sköter det själva. Men i alla fall, nu i juni då så hade de ju ett släpp för bara Patreons. Alltså, jag kunde inte låta bli. Jag köpte ännu mer, så jag måste ju spinna. Det här går ju inte. Men i alla fall, det här är ju en deras variant på... Jag vet att de i majsläppet hade gjort små påsar med lite fiber av alla de här 9 som de hade. Men det hade ju kostat för mycket arbetskraft att sätta ihop de påsarna. Det här är full förstå. Då hade de gjort den här varianten istället, så att de har... Jag tror att det är 3 olika fiber i den här. Och lagt ihop i ett hjul. Det tyckte jag var coolt. Den här heter Mix. Den här färgen. Och jag älskar den här blåaktiga. Ja, det har jag sagt innan. Blått är min färg. Och den här tyckte jag väldigt mycket om också. Ja. Så att jag har att pyssla med nu, kan man väl säga. Så att jag kan inte säga att jag hoppar på Tour de Flis, men jag tänker nog försöka spinna 15 minuter varje dag här. Så det blir kanske mitt Tour de Flis då. Tanken är också sen att jag ska sticka med en sjal.
det är mitt första projekt i alla fall, sticka med en sjal utav de fibrerna som jag spinner upp. Ja. Det var det. Sen har jag köpt lite annat, lite förgarn också från nutiden. Och i, jag ska säga, i majsläppet så köpte jag ganska mycket av den här som heter Alkemi. Och den har liksom stänk av lite rost i sig och lite, ja, svårt att se här, lite brun. Ja, lite lila stänker det också faktiskt i den här. Väldigt lite. Jag är inte så mycket för lila. Så att jag undviker faktiskt annars lila färger. Men den här köpte jag. Den köpte jag ganska mycket av. Jag köpte nog 800 gram tror jag den här. För att den här vill jag nog göra ett lite större projekt av. Jag har ju tanke att jag ska göra en höstjacka. Att ha till hösten som en jacka. Och då tänkte jag då köpa mycket av den här. Det är bra med sån här lite basfärg. Så den blev det. Och sen i deras junikollektion, då var det ju, förlåt när jag rör bordet så skakar ni. Det är inte alls meningen. I alla fall, i deras junikollektion så hade de utgått från havet och en sån här blå mussla. Så de hade en som hette själ, en som hette mussla och sen hade de den här som hette våg. Åh, jag bara dog när jag såg den. Den första bilden så bara, den där ska jag ha. Sen har jag köpt 500 gram av. Den är som om ni tänker när ni tittar ner i havet och det blir så där blågrönt. Den har nu lite grönare stänk i sig här. Och sen är den, ja, den här är så fin. Den här faktiskt inte, vet jag inte vad jag ska göra av. Därför köpte jag 500 gram av den för att jag tänker att då finns det att göra något lite större av om jag vill. Eller sådär. Ja. En riktig annan färg, så kan man säga. Så det är vad jag har köpt sen senast. Lite bränd av andra garner känner jag. Och det är väl kanske inte riktigt rejält, helt schysst. Men det är ju så när man har fastnat för något som, där man har liksom fått in snitsen. Där det funkar. Så ja, då blir det så. Ja. Jag har massa planer och inga planer alls. Det har varit lite så här, lite klurigt när det gäller stickningen. Som det är nu så känner jag att jag behöver bli färdig med någonting. Så att innan jag lägger upp något nytt och innan jag börjar tänka nya tankar så är det nog faktiskt att göra klart. Jag vet att i förra sommaren så stickade jag en sån här tröja i linne och i lin och silk mohair. Och jag skulle så gärna vilja sticka en till. Och nu har ju pillerstickan har ju släppt sin springfling som är så fantastiskt fin. Och den funderade jag på att sticka. Men jag kände nu att nej, det får vänta. Jag kanske hoppar på den på andra tredje tåget. För en sån där tror jag att jag vill göra. Den är jättefin faktiskt. Och den är ju faktiskt i den här kombinationen lite lingarn. Dock för att det är tynn lin som är bomull, lin och viskos. Men ja, så den funderar jag faktiskt på att göra i just den kombinationen. Tynn lin och silk med här. Men jag får nog vänta lite. Jag vill bli färdig med någonting. För mig är det så en himla stor tillfredsställelse att bli klar. Så att det är nog målet just nu. Jag har ju lite andra planer som jag har pratat om tidigare. Så att allt det ligger ju kvar. Så att det som jag pratade om förra gången, det är fortfarande planer som jag verkligen vill.
Så att, titta gärna på mitt förra avsnitt om ni vill veta lite mer vad jag har i tankarna. Det var det. Jag tror att jag har pratat om det mesta. Jag vill bara visa en sak till. Det är ju så här att jag har inte sagt så mycket kanske om det, men min familj är, eller i alla fall min mamma och min mormor har varit väldigt kreativa i och inom just sömnad och stickning och handarbete. Så här, min mormor var väldigt duktig på sy, väldigt duktig på sticka. Min mamma och morfar hade ett litet företag där de sålde hemmasydda barnkläder faktiskt. I många, många år, och det gjorde de när min morfar gick i pension, tror jag det var. Eller när de båda två gick i pension, för de var ju lika gamla. Men då bestämde de sig för att starta ett litet företag där de sydde barnkläder. Redan innan dess har mamma varit väldigt, väldigt kreativ. Redan när hon var ung så köpte hon sig en symaskin och så sydde hon vimplar som man hade, till bilföretag för, och macken för hade ju också sådana vimplar, färgglada vimplar. Sådana sydde hon på sin symaskin. Som jag för övrigt faktiskt har fått av henne, just den symaskinen. Det är en gammal Bernina. En riktig ett riktigt tröskverk, som man säger i Skåne. Den bara går och går och går. En helt fantastisk maskin. Min mamma, hon är mer inne på spåret av att sy kviltar och tecken och allt som har med så här, ja, kvilttekniken och lapptextekniken att göra. Så hon har ju sytt ganska mycket tecken och sånt till oss och så. När jag hade slutat skolan där efter gymnasiet, så hade jag lite paus och då och läste lite på komvux, så sydde jag faktiskt lite grann för min mamma och morfar, så då hjälpte jag dem att sy deras lilla företag en kort stund och så. Sen har jag liksom inte hållit fast vid någonting särskilt länge, som stickningen är nog det som jag har hållit fast vid längst. Sådär. Men i alla fall så fick jag min mamma och pappa vara här på besök, och där hade hon tänkt att, ja, men att hon ville sy lite projektpåsar till mig. Så då har hon sytt av det här beige tyget, hade jag och min man som upphängt det, för vi hade själva festen, det var bröllopsfest i en lada. Och då hade vi köpt jättemycket sånt här lite beige-vitt tyg som vi hade hängt i taket för att få ner taket lite grann. Så det har hon använt och sitt projektpåsa till mig. Och sen har hon satt dit lite såna här applikationer. Så här ett hjärta med tomater. Och här, sen har hon gjort en med ett äpple. Och sen har hon gjort en med en fågel. Och i fågeln så ser ni att det är små bin. Och sen har hon gjort en med en blomma eller något konstigt mönster. Men det är i alla fall i det här mönstret, så finns det en, det är fredskallor. Och i min brudbukett så hade jag kallor faktiskt, som min bror gjorde min brudbukett. Och då använde han kalla och röda rosor, tror jag. Ja, det är lite roligt. En del av de här tygerna har jag faktiskt i en liten kvilt som min mamma har gjort till oss. Hon sydde en liten babyfilt. Hon tänkte väl att det skulle komma barnbarn. Det gjorde det också. En liten babyfilt där hon sydde in symboler, kan man säga, från både mig och min man då. Så lite av de här tygerna har faktiskt varit dessutom i den kvilten. Så lite roligt. Ja, det var det som jag ville berätta om idag.
jag hoppas att jag kan spela in ett litet avsnitt lite närmare i tid än förra avsnittet. Det blev lite för långt emellan tycker jag. Men fram tills dess så hoppas jag att ni får en riktigt fin semester om ni ska ha det. Annars en väldigt fin sommar med mycket sticktid och mycket tid för kreativitet och handarbete. Själv så ska jag idag ta hand om en helsikes massa honung tänkte jag säga. För i den delen här så ser det ut som kaos för att vi har precis skattat våra biklippor. Så vi har väldigt mycket honung som ska tas hand om. Så det ska jag fortsätta att göra idag. När familjen har vaknat. Ni får ha det så gott. Så hörs vi snart igen.